Johan, vill du ha, behöver du mat eller något sånt där? Nej, jag har mat. Jaha, okej. Behöver du behöver du trä kanske? Allt du behöver göra och backstabba bassen nu. Ja, men jag har inte hjärtat till det, va? Nähä. Han bor ju så nära också, så han kanske kommer hit. Han kanske knackar på i natt hos mig och så här, nu ska vi ta ett snack, Johan. Det är ett öppet erbjudande. Du kan backstabba när som helst så får du en liten belöning. Jag måste bara köpa mig vänner nu, för det går så dåligt. Basse håller på att bygga upp, sätta upp camp här borta. Så kommer Basse himself och döda mig. Men fan, jag behöver hjälp här, det är jättemycket. Men det är de här jag flytt från. Tror du kommer kunna få någon hjälp? Dumming, säger jag bara. Oh snap. Så jävla sant. Johan, jag kommer få rädda dig nu. Det här går inte bra. Nej. Det går riktigt dåligt här alltså. Det är för att ni har fuckat med fel personer, fattar ni? Oh shit, de kommer ju jävla massa skit här. Kaxa inte med kingen, det är vad jag faktiskt säger. Kaxar du med kingen så blir det snart ingen. Oh, alltså fan, Johan David, bättre team än vad jag trodde alltså. Varför sprängs det helt slumpat överallt? Det är Johans bas, den är sån. Vi blev nedkörda här. Okej. Okay. Andreas. Det var inte bra. Ja, det var svårare än vad jag trodde för ett tvåfrontskrig. Borde ha lärt dig av Hitler. Ja, attans. Jag säger det varje dag alltså. Sensmoralen av hela klippet är du borde ha lärt dig av Hitler. Där är ni titeln på klippet. Ja. Nej, men vad fan. Figgen defeated. Ah, ej. Där fick vi honom. Hjälpte du till då? Nej, alltså jag, in spirit gjorde det. Jävlar vad han körde iväg. Bara körde figgen iväg på sin motorcykel. Basse dödar ju Felix Kärror. Va? Ja. Han dödade mina soldater innan. Är jag någon slags jävla så här typ något ert typ bihang här? Som, vi slåss på din gård. Jag bara säger såhär dina skilda föräldrar typ så, som bråkar. Nej, det här var inte vidare effektivt. Jag springer iväg. Använd dina katapulter. Ja, jag vet. Det är så man sänker hus. Ska inte springa fram med hästarna. Nej, men jag tänkte att han kanske var dålig och inte hade uppgraderat. Nej. Fan vad du underskattar Johan alltså. Felix, alltså, du borde hjälpa till här. Jag hjälper bara till ifall Basse blir allierad med mig. Det är det enda villkoret jag har. Ja, då kommer du ju döda mig direkt. Nej, nej, jag kommer hjälpa till. Ja, ja, visst. Vad som händer efteråt får vi se, men jag kan hjälpa till nu. Han tror jag skippar det alltså. Du skippar det? Ja. Ja, då är du in a world of hurts nu alltså. Men är Walter och Andreas allierade? Ja. Ja, ja. Ja, men fuck you. Det har de varit hela tiden, Felix. Far åt helvete. Det är ju därför detta är ett problem överhuvudtaget. Det är ju inte rättvist överhuvudtaget. Kan jag gå med i ert lag? Jag lovar, jag kommer backstabba Johan. Det är inga problem. Nu är de här vid våran trade igen. Spelar det någon roll vid det här laget egentligen? Victory condition är så här, har dödat flest trade cards va? Så att, visste ni inte om? Kan jag få typ lite stone? Hur mycket stone vill du ha, Jon? Nej, jag skickar allt mitt sten, jag bryr mig inte. Ja, tack. Det här kommer jag komma ihåg någon dag så när vi är riktigt gamla bara. Du kommer komma hem till mig med en stor så här bunte sten och bara slänga den. Varsågod, kommer Felix. Du ihåg den gången? Ja, Johan, du ser så jävla fräck. Det är, det, så. Det är allt för att min förbannelse att vara fräck. Fan alltså. Om jag ändå inte bara var så fräck. Fan. Nej, nej, inte min Volvo S60. Den får ni fan inte röra. Repa inte lacken på den. Men det var en jävla bil som kommer där. Vad fan det var verkligen en Volvo. Det är Johans bil, eller han? Ja, ah, det är Johan. Bassa låst in Johan i spelet. Hej, Felix Nord. Nej, vad fan. Det är inte okej. Okay. Går det bra, eller? Det är inte okej. Okay. Jag bara såg att det var en stor jävla armé som var på väg hit. Och till. Det är mer än en armé. Det är en jävla båthelveten också, vad fan. Ja, jag fick det för att du slaktade mina armé till dig. Det är fan inte okej. Okay. Nu ska jag... Nu ska nej, nej, nej. Vänta, hur blir den så snabb? Jag har ju sagt att ni har den. Ja, det har du fan inte gjort. Du vet, jag kommer kunna vinna med den här ifall jag använder den rätt. Fly, båtar! Det är något sånt att just de, typ... De går inte att ändra på. Jo, de går att ändra, men de återställs direkt, typ. Ah. Så det är ju lite dumt. Skulle du inte äta den, alltså? Nej, ja, men jag om någon behöver den. Ja, i och för sig. Det var faktiskt att jag fick av den till det. Vad fan, Basse? Alltså, tack så mycket, men vad fan... Min karaktär har nog dött nu, tror jag. Felix, jag tror den dog utan att jag märkte det. Ja, men det hände med Otto och Johan också. De bara dog direkt. Så, ja, jo, ja, det är synd. Jag har i alla fall min Volvo fortfarande. Det är... Ja, den är ju viktigare. Alltså, jag känner att jag utklassar er här. Känner du det?
Ja. Gör du någonting? Jag visste, du har de båtarna, Mac. Ja, de där jävla båtarna som tar ner mitt läger. Det är ju lite lathet att man inte har tagit hand om båtarna än. Nej, men alltså, jag kan ta på mig. Om jag förlorar på grund av båtarna så är det dumt. Det är dumt. Där kommer bilen, Walter! Där kommer bilen! Charga bilen! Kan du inte bara dra några schyssta burns innan du liksom sprängs? Nej, jag kör runt här nu bland åkrarna här. One last ride. He will always be my brother. Varför blir jag backstabbad så mycket av dig, Basse? Varför backstabbar du aldrig Walter? Varför är det bara jag som får den här skiten? Basse har förstört typ halva mitt läge faktiskt. Jag har inte brytt mig. Jag har tittat på det som är, ja, det har gått vidare. Min taktik var så här, att jag bara byggde vidare mitt läger åt andra hållet. Jag bara, ja, han... Sak samma, jag bryr mig inte ens. Du, bilen! Att jag håller på bilen. Fuck. Nej, fuck off. Nej. Alltså, den där bilen är ju världens trebuchetdödare. Yep. Alltså, jag har en känsla av att den där bilen kan dra hem hela matchen. Jag hoppas det. MS Bautabåten, jag tänker spränga den. Åt helvete nu. Du. Nej! Fuck! Du träffade. Helvete. Det här är inte bra. Nu kanske min bil går åt helvete. Jag måste ha en munk. Har du några arbetare kvar, Felix? Fuck det. Behöver jag inte. För då kan du inte laga den, tror jag. Ja, vänta, det har jag visst det. Vänta, så jag behövde arbeta för att laga den. Vänta, kan arbetare laga bilen? Ja, klart, en mekaniker. Okej, okay, detta var bra. Tror du bilar lagas sig själva, Walter? Ja, det är sant. Men man kör ju in dem i det där huset, sen så går man ju och hämtar sen. Nej, vad är det här? Ni kommer inte du rör hjärtat. Inte mina... Jo. Du rör... Nej, din lilla skit. Alltså... Så har du fullt liv också på grund av den jävla mekaniken. Detta är det bästa avsnittet av Brum jag sett. Alltså, alltså jag vill se vad som händer med dig. Ska vi bli allierade? Okej, vi kan bli allierade. Jag tar också Allied Victory för säkerhets skull. Det kommer inte hända, alltså. Men, där är ju bilen, jag hittade den. Åh, helvete. Där är någon som skadar jättemycket. Det är någon som skadar jättemycket. Ta dem från andra hållet, vi ringar in dem. Nej. Skallgång. Ja, vi tar dem. Nej. Trebuchetarna också. Det här är inte okej. Det är bra, Felix. Yeah. Slakta dem. Dock, alltså, jag tror det är Andreas custom-soldat. Ja, den är livsfarlig. Den har typ så här tagit halva mitt liv. Så jag måste akta mig på den. Hallå, var det bara jag som såg bilen, eller? Jag måste erkänna att jag är sugen på att kapitulera snart. Varför det? Ja. Det går inte att göra någonting. Vad ska jag göra? Det är ungefär som att komma på stenåldern och så kommer någon med en pansarvagn. Och man bara, jaha. Ge upp, eller? Bara ge upp. Ni kommer att kunna döda den, för att ni har lyckats skada den ganska mycket. Felix, tyst nu. Vi kan vinna det här. Johan, jag har dödat dem som attackerar dig. Bygg några byggarbetare och laga min bil, snälla. Vad är det då? Jag är här nere. Alltså, du, är du där? Din lilla skit. Jag ser inte vad det är. Nej, Johan, jag kan inte... Jag har lite borta just nu. Jag ser inte vad det är. Laga min bil. Fuck. De kommer, Johan, vad fan? Vi kör till fel ställe. Jag vet. Ja, där nere har du grejer, okej. Okay. Ja, men ta det här. Jag kommer att bygga arbetarna nu. Okay. Nej, nu kommer de. Han får banka på. Nej, men jag bankar. Det här kommer gå. Kör nu, kör till andra stället. Där är han, jag ser honom ju. Ja, de håller för lagar den där borta. Okej, okay, det är bra, Johan. Det är bra. Johan, jag ska döda dig sist för att du är så snäll. Alltså, vilka är kvar? Jag hittar ju inte vart ni är någonstans. Jag har min armada. Det är allt. Jag såg Basse ta ett jävla relic också. Så att smyga och ta en bara för att hålla kvar någon sorts ekonomi. Nu ringar vi in dem. Mina workers attackera. Ja, mur! Mur! Det tror jag att... agerade med Basse. Nej! Så jag kan åka igenom. Perfekt! Nej, men alltså, vad är det här? Kan inte jag få... Basse, kan jag få ett flygplan? Nej. Nästa gång får du ge alla varsin bil. Men Andreas, du skulle bara missbruka det. Felix, han... Precis, jag missbrukar inte alls det. Du har rätt, Basse, som vanligt. Vänta, vad är det för varg här? Vad är det för jävla varg? Den dör aldrig. Den dödar alla mina grejer. Det är Mira ju. Är det Mira? Mira? Vad fan? Okej, jag fick... Var håller Macke hus någonstans? Jag har inte sett honom typ på hela... Vem? Tiden, han åker runt på någon båt, tror jag. Ja, ah, okej. Okay. Du har gömt dig. Han är på kryssning nu. Ja, ah, okej. Okay. Jag har blivit pirat. Jag har bara min armada kvar. Jag kommer att kämpa in i det sista. Jag ligger ändå på tredje plats, så jag är rätt nöjd.
Om jag vinner på grund av den här bilen, alltså vi kan ju inte räkna det som en riktig vinst. Alltså, det... Ja, jag visste. Det är fucking nej, jag kan ta den vinsten istället. Ja, du kan få den av mig. Men ni behöver inte ge upp förrän jag har tagit alla reliker och vinner på grund av det. Vänta, fuck, det är det som är din plan, alltså. Att jag ska uppehålla dem medan du tar en massa reliker. Okej, vänta, det kanske inte ska vara allierad med dig. Ja, nu förstår jag varför du håller på att leta relics. Mm-hmm. Nu ska jag leta upp Basses mög och ta sönder dem. Basse, jag litade på dig. Jag trodde... Det skulle du inte ha gjort. Skulle du inte ha en ond plan, va? Jag är ganska säker på att det är här uppe. Åh, ett tempel. Kan det vara där du har alla dina jävla... Nej! Basse, du hade lyckats med det. Om du inte sa din plan så hade du antagligen lyckats med det. Nej, det hade jag inte. Det tar fortfarande så här 200 år innan man vinner. På den tiden hade jag hunnit förlora. Nej, Felix, vi är vänner. Vi är vänner. Vi är vänner. Ah, okej, det var fast ingenting. Vi är inte allierade, men vi är vänner. Ska vi bli allierade? Ah, du förstörde en tredjedel av min armada. Vänta, vad det allt hade? Jag har gjort dig till vän nu. Gör mig till vän nu också. Ja, ja. Du har gjort en jävla superbåt till dig själv, Basse. Mm-hmm. Alltså, din lilla skit. Jag har MS Bauta-båt. Alltså, Basse träffade mig med ett skott med den båten och tog typ halva livet på min Volvo. Så att det... Ja, den dödar ju alla veckor. Jag gillar tanken på att Basse skulle vara en fruktad pirat. Han åker runt med sin gigantiska jävla vikingaskepp och skjuter sönder Volvo S60. Är det någon som ställer upp och lagar min bil? För att nej, inte laga! Du kan komma ner och laga hos mig. Thumbnailen måste ju vara en S60 liksom. Där en verklig bil när Felix står framför oss. Eller Felix med en tröja som det står "Fuck you, I drive a Volvo". Ja. Det är också rätt bra. Känner, detta är en väldigt fin syn i Age of Empires. En bil och en flygande hund samtidigt. Vi har verkligen stepped up the game, alltså. Walter, de har hittat en till relik här nere. De kommer säkert ta den. Ah, där är han. Han försöker ta den. Spöa på honom. Yes! Ah, han har tagit den. Oj! Ah, det där var så nära. Vi har det här, grabbar. Vi har det. Walter, jag har en idé. Jag skickar över mina resurser till dig. Du bygger ett wonder och så bara... kör vi det här. Byggde nära kusten. Så bara kör vi klart den här matchen på det sättet. Okej. Okay. Felix. Ja? Allians. Varför det? Allians. Why? Jag skyddar din bil. Okej. Okay. Annars springer den. Okej. Jag allians. Johan, när du lagar klart bilen kan du laga min båt också. Ja, absolut. Ja, det är bra. Vi använder bara Johan för att laga vårt skit. Alltså, det här är typ tråkigaste sättet att vinna en match. Vad snackar du om? Skydda ett jävla wonder mot en jävla Volvo. Okej, okay, så ni har börjat bygga wonder nu? Ja. Felix, stick dit och köta. Jag ska köta nu. Ja, men det där är inte ens nära kusten. Vad ska jag... Hur ska vi nu kunna göra någonting? Hur tänkte ni nu? Tänkte ni inte på det eller? Ja. Det var liksom deras plan. Ja! Yeah! Ja då! We got this! Nej, Basse har alla reliker. Nej, vänta. De kommer vinna för att de har alla reliks. De har det på en ö i mitten. Johan, reparera mina båtar. Snälla, snälla, reparera mina båtar. Nej! Shit! Vi har ju inte satsat någonting på... Det är klart vi inte har satsat något på vatten. Allting blir förstört av en båt. Yeah. Och allt på land är förstört av en bil. Vi måste patrullera kusten. Så detta måste ju vara ett Basses plan med att göra den här banan hela tiden. Att det skulle alltså sluta det här är suger. Vad fan ska vi göra? Vad ska vi göra för någonting liksom? Alltså jag vet inte. Ja men! Basse din lilla alltså det går ju inte att vinna det här. Han åker runt med sin båt och kollar så att vi inte gör något. Men alltså den där båten är ju helt sjuk. Den förstör ju allt på en gång. Det kommer ta lite tid att ta mig in till er wonder kan jag säga. Åh, där byggde ni den, fuck. Naja, vi vinner. Vi vinner, det är lugnt. Det du måste göra, Felix, åk runt och sabba alla deras dock, alltså... Deras docks? Ah, jag kan göra det. Du måste hjälpa till på alla fronter. Det är mycket lättare än att ta sig till deras wonder, måste jag säga. Det är det som kommer göra att vi vinner, om vi klarar det. Alltså, fy fan. Teamwork, kom igen. Ja, jo. att det fanns en jävla taktik för att vinna där, det är ju äckligt. Då bygger docks nere vid Wondern. Jag försöker ta ner dem, men jag har bara två båtar, så det går inte snabbt. Jag hoppas bara att jag hinner förstöra dem innan de hinner bygga ett fireship. För då jag kör. Jag är ledsen. No! Yes! Run away!
Ja, där har du. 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 Felix, Felix, hjälp mig. Felix, jag gör det. Jag håller på. Ja, nej. Ja. Nej. Okej. Yes. Okej. Där kommer en dyr! Backa fly! Alltså fy fan! Vilket jävla skit det! Inte fire chips! Min enda svaghet! Det här är den äckligaste jävla matchen jag kört! Ja då, vi har dem! Jag har dem! Alltså det här kommer gå så lätt! Kom igen Andreas, du kan det! Va? Vad är det där för jävla... Vad är det för jävla... Lord Basse! Han skadas ju ingenting! Nej. Har de reparerat huset eller vad har hänt? Ja, de har en jävla worker. Shit! Shit! I'm helping. Vi har ju typ förstört detta nu. Ni kommer aldrig vilja spela Age of Empires med oss igen. Nej, ja, det kommer vi inte. Tveksamt alltså. Så fort Walter och Andreas är ute och går liksom på stan och de ser en så här Volvo S60 kommer de så här bara få krampanfall. Ja, det är klart. Attackera den såklart. Ja, oh, du har ju saker, Andreas. Jag har saker! Ah, nej. Kör vi! Kom igen nu! Full fart framåt! Fuck! Nej! Jag är typ inne i ett hörn nu, jag kan inte komma loss. Helvete! Nej! Det här kommer bli bilens last stand alltså. Fuck. Nej! Helvete. Paul Walker, rest in peace. Och jag kommer här uppe också, Andreas. Jag tror vi kan ta han. Ja, vi tar dem! Ja då! Nej! Fy fan! Nej, vad fan är det? Håll koll på det här då, Walter. Håll koll på det här! Nej! Nej! Sänk huset! Oh, fuck sake! Sänk det! Sänk nej. Huset! Yes. Sänk huset! Ja! Sänk det! Äntligen! Fy fan vad bra! Vi kan ju inte vinna det. Nej! Aha. Vi trodde vi var yes. säkra. Russia, deras wonder. Jag gör det. Jag har mina tre här. Mina tre kavaljers är på väg mot wondern. Jävlar, jag tror på dig Johan, jag tror på dig. De kommer nu. Mina två kavaljers är på väg mot wondern. Det kunde gått va? Ska vi ge oss eller? Ja. Vi får erkänna oss besegrade. Det var en ärlig fight ännu in i slutet. Fy fan! Det där var ju, det var den bästa matchen jag någonsin kört i det här faktiskt. och allting på grund av en jävla bil. och Basses jävla taktik. Jag såg ju de där jävla prästarna liksom gå runt och så snatcha jävla relics. Så jag tänkte bara, vad patetiskt. Så vinner ni nästan. Det var en tuff match, men det vart spännande på slutet måste jag erkänna. Ja, det där var bra. Ja, tack för en bra match. Ja, men samma. Tack detsamma. Ja, det var det. Varsågoda. Walter och Andreas, de vann. Och det var allt för den här videon. Vi ses i nästa Let's Play, vad det nu blir för spel att köra där. Minecraft. Det blir Minecraft. Okej. Nej, jo. Det var allt för idag. Hej då. Hej då.